dog lite. Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi prova detta. Det här då, det är Sneak. Det är energidryckspulver. På deras hemsida så påstår de att man blir en bättre gamer. Man blir mer fokuserad, det är inget socker. Det ska vara en väldigt bra dryck helt enkelt. Jag vet att min polare Skäggfobi har testat denna drycken också. Och då tänkte jag att, fan, jag vill också prova. Jag tror man gav, för de här fem påsarna, jag ska visa, vänta. För de här fem påsarna så gav man alltså 50 spänn. Så det är 10 spänn påsen och det blir då totalt fem drycker. Det kommer i olika sorter. Här har vi en som heter Tropicilla. Vi har en som heter Stealth. Vi har en som heter Blue Raspberry. Vi har en som heter Cherry Bomb. Det var de fyra smakerna de hade på sidan. Och jag tog två stycken Cherry Bombs. Bara för att jag tycker körsbär är väldigt gott. Så jag ville testa det. Sen har jag hört att Skäggfobi gillade mest Tropicilla. Men får vi se om jag ångrar mig eller inte. Så det vi ska göra idag är att testa det. Så, färdigskakade och det ser faktiskt ut som att det finns vissa klumpar kvar trots att jag skakade så mycket. Så att man behöver skaka en del för att få det blandat, men det har en sjukt härlig färg. Jag vet inte om ni ser den tillräckligt bra, men den har en riktigt nice rosa färg. Den ser riktigt brutal ut, den ser nästan giftig ut. Så jag tänker att vi bara kör, vi bara smakar. Åh jäklar vad gott den luktar. Den luktar riktigt bra alltså. Den är skitgod. Diskmaskinen. Vi är tillbaka här nere. Diskmaskinen vägrade att vara tyst. Så att vi fortsätter här. Och som jag var på väg att säga, så tycker jag den är riktigt god. Den smakar rätt mycket godis, om jag ska vara helt ärlig. Men en god dryck, 50 spänn för fem drickor, energidrickor, det är inte så jättedåligt pris, tycker jag inte. Och hela Sneaks designidé, om man säger så, är att de ska försöka konkurrera ut alla andra energidrycker. De säger att det är för både gamers, streamers, content creators och någonstans däremellan. Så är det här en ny produkt, de har en ny formula som påstås då vara mycket bättre än alla andra. Återigen, jag tror inte att din gaming blir mycket bättre. Sen har jag ingen koll på hur fokusen blir och din energi, i och med att jag inte har hunnit dricka upp allting. Men
Det är en jäkligt god energidryck, så varför inte liksom? Jag kommer nog fortsätta köpa den ett par gånger till. Den här videon är inte sponsrad, ska jag säga först också. Sist blir det ju nu eftersom det är slutet på videon. Men videon är inte sponsrad. Jag har inte fått de här produkterna, utan jag har köpt dem själv bara för att jag ville testa dem och smaka dem. För att sammanfatta alltihop, jag tycker det är en jättegod dricka, helt sonika, och jag kommer nog fortsätta köpa den bara för att jag tycker den är god. Sen har jag 4 påsar till att testa som med olika smaker, så vi får väl se vilken som blir favoriten i framtiden. Om ni gillade denna videon och vill att jag testar mer såna här grejer eller något liknande, lämna jättegärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera och lämna jättegärna en kommentar. Har du testat den? Vilken dricker du helst? Vad föredrar du för energidryck? Vad ni vill, något snällt, så uppskattar jag det jättemycket. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej!